God morgon och varmt välkomna till dagens pressträff där vi kommer att presentera nya lagförslag som rör ändringar i medborgarskapslagen. Det ska vara tydligt vad som gäller för den som vill bli svensk medborgare. Regeringen vill stärka medborgarskapets betydelse och ställning. Det bör inte vara något som man förutsättningslöst, oavsett hur man lever, utan något som man... Det ska inte vara något som man får förutsättningslöst, oavsett hur man lever, utan något som man faktiskt ska förtjäna. I september så tillsatte vi därför en utredning som ser över skärpta krav för medborgarskap. Det handlar om längre hemvisttid, ytterligare krav för kunskaper om svenska samhället och svensk kultur, återinfört krav på egen försörjning och skärpta krav för hederligt levnadssätt. Nu går vi vidare med några andra viktiga reformer för att uppvärdera det svenska medborgarskapet, men också för att skydda personer som är i en utsatt situation, såsom unga och vuxna som utsätts för hedersförtryck. Lagförslagen handlar dels om att personer som är skäligen misstänkta eller dömda för viss brottslighet eller utgör ett hot mot Sveriges säkerhet inte ska kunna förvärva svenskt medborgarskap genom anmälan. Det handlar också om att skydda medborgarskapet för personer som är utsatta för hedersförtryck, särskilt barn, som riskerar att föras ut ur landet för att genomgå exempelvis könsstympning, uppfostringsresor eller tvångsgifte. Det är ett viktigt led i regeringens arbete för att stärka barns rättigheter. Och vi kommer nu att berätta mer om den lagrådsremiss som regeringen har beslutat om igår. Ludvig Aspling, varsågod. Tack så mycket. De flesta utlänningar som blir svenska medborgare blir det efter ett ansökningsförfarande. Men det finns också ett enklare sätt att bli medborgare. Det är det som kallas för medborgarskap genom anmälan. Det här förfarandet är till för personer som är lite yngre, upp till 21 år. Och som har bott i Sverige en lite längre tid, i alla fall sedan 13 års ålder. I ansökningsförfarandet, alltså det här vanliga förfarandet, så finns det ett krav på hederligt levnadssätt. Och det betyder att personer som är dömda för brottslighet i många fall måste vänta ganska länge på att kunna få ett medborgarskap och under den tiden då ska liksom leva laglydigt och inte begå nya brott. I det här förenklade förfarandet, medborgarskap genom anmälan, där finns däremot inget sådant krav. Och det här har resulterat i ett par ganska spektakulära händelser där till exempel en person som var häktad i sin frånvaro för då att han var misstänkt för ett mord. Fallet som skedde på Deltagym kunde anmäla sig till ett medborgarskap medan han var på flykt från rättvisan i utomlands. Och den här typen av fall, det här är ju väldigt allvarligt naturligtvis. De regler som vi presenterar idag ska helt enkelt sätta stopp för detta. Det som vi också anser att det finns starka skäl för att införa detta, och det handlar om att man måste uppfylla, som sagt, vissa grundläggande krav på skötsamhet och respekt för samhället. Och det är särskilt eftersom vi ser att den här typen av väldigt allvarliga brott begås av personer som är yngre idag oftare än vad som har fallit tidigare. Den grova brottsligheten krymper ner i åldrarna och det är därför som de här reglerna helt enkelt behövs. I lagrådsremissen lämnas förslag som innebär att den som är skäligen misstänkt eller dömd för viss brottslighet inte ska kunna förvärva medborgarskap genom anmälan. Om utlänningen är misstänkt eller dömd för ett enstaka brott krävs det att det är frågan om allvarligare gärningar. Då handlar det om att det strängaste straffet i straffskalan för brottet i fråga ska vara 4 år eller mer. Och det här kan röra sig om till exempel grov misshandel, grovt narkotikabrott, övergrepp i rättssak, sabotage mot blåljusverksamhet med mera. Men i den delen så kan vi också understryka att en utredare just nu tittar på straffskalorna generellt, vilket gör att i framtiden så kommer vi antagligen kunna fånga upp fler brott under den här regeln än vi gör idag. Upprepad brottslighet ska också kunna resultera i samma sak, men då ska det handla om brottslighet som är mindre allvarlig, men upprepad och som inte har skett för långt tillbaka i tiden.
Det lämnas också förslag på att den som utgör ett hot mot Sveriges säkerhet eller allmän säkerhet eller som varit verksam inom vissa organisationer eller grupper som sysslar med systematiska, omfattande och grova övergrepp inte ska kunna få medborgarskap genom anmälan. Det kan till exempel handla om att utlänningen misstänks ha någon koppling till terrorism och även kopplingar till grov, organiserad och systemhotande brottslighet kan innebära att en person utgör ett hot mot allmän ordning och säkerhet. Och då ska i så fall inte krävas att man är skäligen misstänkt för ett visst brott eller dömd för ett visst brott, utan det ska räcka med att det finns en tydlig anknytning till exempel gängkriminalitet. Och det finns ett liknande krav i det här vanliga förfarandet redan idag. Så att sammanfattningsvis kan man säga att de nya reglerna innebär att samma krav i stort sett på hederligt levnadssätt som vi idag applicerar på vuxna människor och som nu kommer att appliceras på de som är lite yngre. Så, då vill jag lämna över till Ingemar Kihlström. Tack så mycket. En viktig förändring som regeringen nu föreslår är att prövningen i anmälningsärenden ska göras utifrån vad som är känt om utlänningen vid den tidpunkt då beslutet fattas, istället för när anmälan gjordes. Den nuvarande ordningen innebär att Migrationsverket i anmälningsärende inte får beakta omständigheter som inträffat under den tid som ärendet handlagts hos myndigheten. För att de nya vandelskraven som föreslås ska få ett tydligt genomslag och att det ska bli så tydligt som möjligt och för att skapa så lika förutsättningar som möjligt för förvärv av svenskt medborgarskap i olika förfarande anser regeringen alltså att prövningen i anmälningsärende på samma sätt som i ansökningsärenden bör göras utifrån omständigheterna vid beslutstidpunkten. Det innebär att Migrationsverket kommer att kunna beakta brott som sökanden har begått under handläggningstiden. De nya kraven ska tillämpas på alla som fyllt 15 år. På grund av Sveriges folkrättsliga åtagande undantas statslösa personer som är födda i Sverige och vuxna nordiska medborgare. Och med det lämnar jag över till Mauricio Rojas. Tack Ingemar. Utöver skärpta krav i anmälningsärenden föreslår regeringen också ändrade regler för befrielse från svensk medborgarskap. Ändringarna innebär ett förstärkt skydd för barn och vuxna som lever i en utsatt situation. Ingen ska mot sin vilja, till exempel på grund av att han eller hon lever i en hederskontext, tvingas att avsäga sig sitt svenska medborgarskap. Vi kan inte nog understryka vikten av att staten inte viker sig en tum mot det hedersrelaterade våldet och förtrycket. Om det finns misstankar om att ansökan om befrielse sker för att försvaga barnets skydd, exempelvis mot att födas ur landet och giftas bort, eller för uppfostringsresor, är det viktigt att myndigheterna har effektiva verktyg som försvårar för föräldrarna att undandra barnet från samhällets skydd. Det föreslås också angående vuxna att en ansökan ska kunna avslås om det finns anledning att anta att sökanden inte själv vill befrias från sitt svenska medborgarskap. Sökanden kan till exempel ha blivit utsatt för påverkan från en person, en organisation eller en annan stat. Det kan också vara fråga om påverkan som utövas på grund av hedersförtryck eller på grund av att sökanden av någon annan själv befinner sig i en utsatt situation. Enligt regeringen bör också barnets rättigheter i ärenden om befrielse från svensk medborgarskap stärkas. Och barnet bör ges ett ökat inflytande över sitt medborgarskap. Det föreslås därför att ett beslut om befrielse inte får stå i strid med barnets bästa. Det föreslås också att det för barn som har fyllt 12 år krävs att barnet har samtyckt till befrielsen. Regeringens förslag innebär att Migrationsverket noga behöver utreda hur barnets situation ser ut, att barnet agerar frivilligt
och att varken föräldrar eller släktingar försöker påverka barnets inställning. Migrationsverket bör, som regel, också ta en kontakt med socialtjänsten för att inhämta uppgifter. Och socialtjänsten får inte neka till en sådan begäran. Och med det lämnar jag ordet tillbaka till ministern. Tack så mycket. Ja, de förslag som Maurizio här redogjorde för kommer att stärka barns och utsatta personers rätt att behålla sitt svenska medborgarskap. Det innebär ändå inte en garanti för att barn och vuxna inte på felaktiga grunder ändå kommer att befrias från sitt svenska medborgarskap. Och även vid en grundlig utredning så kan det vara svårt att klarlägga att samtycke inte finns eller att befrielsen står i strid med barnets bästa. Och därför så föreslås det att ett beslut om befrielse ska kunna återkallas om det finns hinder mot befrielse vid tidpunkten för beslutet. Alltså man ska kunna rulla tillbaka det beslutet om befrielse. Det är angeläget att svenska myndigheter har goda möjligheter att agera i syfte att motverka hedersrelaterat våld eller tvång och för att stärka barns rättigheter. Det är därför viktigt att skydda medborgarskapet för den som är utsatt för att Sverige ska ha konsulära möjligheter att hjälpa den utsatta att återvända till Sverige. Ett barn har rätt till skydd mot alla former av våld, utnyttjande och skadliga sedvänjor. Så sammanfattningsvis, och jag är medveten om att när vi fyra står här så finns det alltid ganska tekniska inslag i förslagen, men det här är viktigt på riktigt. Vi gör alltså sammanfattningsvis två viktiga övergripande förändringar i medborgarskapslagstiftningen. Vi stärker barns skydd och vi skärper kraven för medborgarskap vid anmälan. Vi ska inte längre dela ut medborgarskap till unga människor som har begått mycket grova brott eller är misstänkta för sådana, särskilt i en tid när vi ser att förövare blir allt yngre och våldet blir allt grövre. Så steg för steg så uppvärderar vi nu det svenska medborgarskapet. Och båda de här ändringarna, delarna så att säga, föreslås träda i kraft den 1 oktober 2024. Och med det så öppnar vi upp för frågor. Tack.